Den här imagen att han var väldigt rolig och lustig. Och det var väl kanske den bilden han visade utåt. Och det var väl ofta så att massmedia hade den bilden på honom också. Därför att man hade skapat den. Och då var det ingen som direkt ställde några seriösa frågor, va? För gjorde man det, då blev han ganska allvarlig. För egentligen var han rätt så tungsint. Fast det är väl inte många kanske som tror det. Så det där med att ta livet med en klackspark, det gjorde han? Nej, det gjorde han definitivt inte. Oj nej. Men det var det att han kände pressen på sig att visa det, att det var så. Det är en fruktansvärt fenomenal fråga, sa hon. Finns det några möjligheter att Sverige kan vinna när inte du är med? Ja, det finns ju. De är det så små. Han ville liksom inte se verkligheten som den var. En allvarlig fråga till sist här. Tror du att du hade haft en chans i det här gänget? En chans? Ja, att göra det gällande. Ja, varför inte? De har ju inte mer än två armar och två ben som jag har själv. Det ska inte vara så svårt att snurra upp dem. När var det ni träffades? Det var det var 1964. Men ni levde tillsammans i flera år? Ja, i 6 år. Till 1970. Hur var han då som människa? Han var enormt snäll. Man hörde aldrig så att säga att han anklagade någon. För om vi tar det här med hans liv och alltihopa och vad han som har hänt honom och det här, så hörde man aldrig några anklagelser åt något håll, va? Var det många som utnyttjade den där snällheten? Ja, det var det definitivt. För att jag tror att redan från början, om han inte hade varit så här vansinnigt snäll som han egentligen var, så tror jag att han hade både kunnat förvalta sin begåvning och sitt pund lite bättre än vad han verkligen gjorde, va? Men han lät sig bollas med helt enkelt. Han sa aldrig ifrån. Och det måste kanske ha berott på dåligt självförtroende egentligen. För just det här att veta att man kan spela boll. Men sen kan man inget mer. För han sa väl ibland, vad ska jag göra? Jag kan ju ingenting. För det började han väl då inse att allting var slut mer eller mindre. Och då blev det missbruk? Ja, det blev det. Det var liksom den enda trösten. Varför skildes ni då? Jag ville se resultat, va. Och jag faktiskt började ställa ultimatum att han fick välja mellan mig och flaskan. Och då var det väl så att han valde flaskan, va? I ett år orkade Nacka spela i Kärrtorp. Sen sa nerverna och ångesten ifrån. Till Länkarna i Solna kom Nacka första gången 1967. Då var han 38 år gammal. Där fick han vila upp sig. Där fick han lugnande tabletter mot sin ångest. Men också hos Länkarna visste man hans värde. Och det blev nya framträdanden. För fortfarande var Nacka ett säljande namn. Och när Nacka debuterade i Länkarnas korplag, då var både press och tv där. På våren 1970, på Skytteholms idrottsplats i Solna, spelade Nacka sin sista fotbollsmatch. I Länkarnas lag mot Vidéns åkeri. Han skämdes. Jag kände hela tiden det att Han vill inte att vi ska träffas. Det var någonting som hela tiden. Det var en klyfta mellan oss hade det blivit plötsligt. Han kände det att du, Halva, du har sett allting. Du vet precis hur vi levde, hur jag levde, hur vi hade där nere och nu. Så att det blev aldrig samma sak igen. Tyvärr. Du träffade honom på Länkarna 1973. Var det sista gången? Ja. Och då var han ganska nere. Och då låg han och läste en tidning i den här Corriere dello Sport om sin son då, Evert, som spelade Inter då vid det tillfället. Och vi snackade hej hur. Och det var inte roligt. Det var inte roligt, det var tragiskt. Men er vänskap, börjar den inte falna? Börjar inte kontakten er emellan? Jo, på slutet. Nej, men jag sa rent ut till Lennart.
För att inte jag ska bli alkoholist så får du bara ringa på telefon, för nu är du ju maskin, säger. Och då, jag sålde ju då, vet du, jag låg och sålde på landsorten och sånt där. Vi kom inte från varandra faktiskt för nu när det var dags att slänga in handduken för den där. För de åren lite grann, då var han mer och mest med i början där när han var på museimagasin och sådär. För då hade jag ju startat upp min firma och så här, va? Så jag kunde inte vara ute och latcha med honom på kvällarna så mycket. Så du hade ditt alltså? Ja, det är mitt faktiskt. Där. Och jag kunde hänga inte med svängarna där. En gång kände alla Nacka. Vänner och bekanta stod i kö. Sen försvann de flesta, men inte alla. Helt ensam blev han aldrig. Hans mor och hans bröder fanns alltid i hans närhet. Och Berit, henne som han träffade i sin ungdom, på Nalen på 40-talet. Hon var hans stora stöd de sista åren. Lennarts stora dröm här i livet, det var väl att få ta upp ett förhållande med sina barn igen. Det var det liksom som det kretsade om hela tiden, hans grabbar. Och han hade telefonkontakt, jag kan säga, varje vecka med Italien. För att få prata med Nutcha och höra hur det gick med för pojkarna. Han tänkte åka tillbaka till. Han hade han började prata redan året innan han dog om att åka till Italien och träffa grabbarna. Och han hade börjat spara, sätta in pengar på, han hade en bankbok. Han skulle låna pass, han ordnade glasögon. Han var inställd på att han skulle åka. Men Nacka kom aldrig till Italien igen. Istället kom hans äldste son Evert till Sverige med Inter för att spela en vänskapsmatch. Det blev ett kort möte och Aftonbladet var med. Ja, det är klart att mötet mellan Nacka och hans son, va? Det visste vi ju att det var någonting som vi kunde göra någonting av. Och så vitt jag minns så blev det väl någon mittuppslag av det. Men kan man säga då att ni köpte honom helt enkelt? Ja, det är klart, han ville ju sälja sig. Vi behövde ju inte övertala honom, utan det var ju han själv som behövde pengar. Hur tror du att han kände sig innerst inne? Jag tror att han kände sig, ja, jag tror nästan han skämdes på något vis. Det var någon form av skamkänsla trots allt. Det intrycket fick jag. Vad hände efter mötet då? Såg han matchen? Nej, det gjorde han inte. Han ville inte se matchen och han var ganska skärrad och sådär, både inför mötet och efter, och var lite darrig sådär. Så han ville inte se matchen, utan vi åkte hem till Stockholm igen. E quando mio figlio Evert è andato in Svezia, l'ha visto e lui è venuto a casa piangendo perché aveva visto il padre cambiato, ma non cambiato. Ha visto negli occhi tristi e mi ha detto: mamma, non è più come era prima, papà che rideva, aveva gli occhi tristi. Allora io mi sono commossa e allora ho telefonato in Svezia per dire come stava, come non stava. Allora lui ha detto che era solo, che voleva tornare in Italia. E allora eravamo rimasti così. Lui viveva insieme a una persona, ma capivo che non era felice, capivo che gli mancava qualche cosa, insomma. Era stato troppo tardi, insomma. På Katarina Bangata på Söder i Stockholm, där karriären en gång började, där myten föddes, där satt nu Nacka, utbränd och förtidspensionerad, och med hela lägenheten full av pillerburkar för att dämpa sin ångest. Inte en krona hade han kvar av alla de pengar han tjänat på sin konst, och han var bitter på Hammarby för att han tyckte att de svikit. Finns det en gräns någonstans där det sociala ansvaret tar slut för en idrottsledare? Nej, men det är klart. Jag som har levt i Hammarby har sett många ledare och spelare i tusental passerat revy. Så det är klart att vi kan inte efter det att de slutar idrotta i Hammarby att tänka på dem och klara det och hjälpa dem deras sociala sida.
det går inte heller, utan man får ju försöka ägna sig åt den idrottsliga verksamheten och det som för ögonblicket för sig kommer i föreningen. I mitten av juni 1975 kom det första numret av serietidningen Nacka ut. Jag gjorde den här serietidningen och jag höll på att jobba med den i ett år nästan. Och han såg inte en teckning, han såg inte ett kommatecken eller någonting. Han hade ingenting med den att göra. Men jag använde Lennart som huvudfigur där. I den här serien, och det var en fiction, det var ingen biografisk historia, utan det var en fiction. Men hade det inte blivit bättre om han hade varit med lite grann? Att inte bara hade varit... Han var väldigt opolitisk att samarbeta med på det viset. Ibland passade, ibland passade inte. Det hade blivit hackat och malet i samarbete där. Så. Men den gav inget av Nackas egen person, den här tidningen? Nej, jag använde honom som en... Vad tycker du själv om resultatet? Ja, nu när jag tittar efter, det kom ut tre tidningar utav den och... Han dog efter den första? Han dog efter det första serietidningen här kom ut. Många tycker då att faktiskt att det var rent skit. Ja. Vad säger du själv? Ja, jag tycker inte det. Jag vet inte vad de går efter för mallar då. Jag har fått brev och det från ungdomar som tycker de var väldigt bra. Och så där. Den folkkäraste hade blivit folksjuk. Han som fått fullsatta läktare att jubla gick under långa perioder ut bara när det var mörkt. Ensam vandrade han längs Söders gator, ibland till någon pizzeria för att där uppleva lite av det Italien han aldrig mer återvände. Donna importante, perché a 16 anni hai già avuto un amante, ma un giorno saprai che ogni donna è matura all'epoca giusta e con giusta misura, e in questa tua corsa incontro all'amore ti lascia alle spalle il tempo migliore. Erano i giorni dell'arcobaleno, finito l'inverno, tornava. Spelaren Lennart Nacka Skoglund avled idag 45 år gammal i sitt hem på Katarina Barngata i Stockholm. Nacka Skoglund var en av Sveriges mest framgångsrika och populära fotbollsspelare genom tiden. Då är jag på min mammas gata, där var vi inte lata med matcher varje dag. Man en gång lirar boll i rännsten, där tränar man om spänster som är så bra att ha. Och skönhetsrådet vill nu riva nummer 42, för där så ska statyen utan gubben Skoglund stå. Den ska stå på min mammas gata med inskription och dag.